Egentligen ska den här vandringen inte vara möjlig. Där den svenska bergskedjan börjar håller vintern ofta ett envist grepp långt in på våren. Men det här året har vintern varit ovanligt mild och snön har smält bort långt tidigare än vanligt, vilket har öppnat upp för en tidig start på vandringssäsongen. Då måste man ta tillfället att bege sig ut och utforska dessa mjuka fjäll som samtidigt kommer med en baksida med stundtals väldigt jobbig terräng. Tillsammans skapar de en storslagen miljö som jag får chansen att uppleva under en speciell tid på året. Välkommen till Scandinavian Wilderness och Grövelsjöfjällen. Då är man äntligen på väg. Efter att ha kört merparten igår, sovit i bilen en natt, så är jag äntligen nu vid Grövelsjön. Och jag menar, vädret kunde inte blivit bättre. Den här turen genomfördes under Kristi himmelfärdshelgen, vilket brukar vara en tacksam helg att genomföra en tur på. Långhelgen är rörlig och i år inföll den ovanligt sent med start den 29 maj. Det har i sin tur tajmat med att vintern var ovanligt kort och det är barmark på fjället utom på de allra högsta topparna. Det mer normala är att det inte är möjligt att vandra fjällen den här tiden på året, så jag ser den här turen lite som unik i det avseendet. Det är till exempel fortfarande 3 veckor kvar tills fjällstationen öppnar för sommarsäsongen. Det är ganska varmt nu. Jag skulle gissa att det är en 12-13 grader ute. Men sen solen på det. Och nästan ingen vind. Och just nu går det upp för också. Så det blir lätt lite svettigt då. Men nu har jag snart tagit liksom den första initiala stigningen. Så kommer det plattas till. Och sen tror jag att det kommer vara ganska relativt lätt vandring. Jag hade ju koll på att det mesta av snön hade smält bort och att det skulle gå att vandra i området. Men jag är ändå förvånad att det är så pass mycket. Jag tänkte att det fortfarande kunde finnas partier som var liksom lite krångliga. Men så verkar inte vara fallet. Det är inte mycket snö kvar alls. Hittills går det ju väldigt bra. Och nu är det verkligen raka vägen här ett tag. Och väldigt platt. Däremot är det lite sumpigt i marken. Men det är inga större problem. Man kommer framåt. Det var lite kvicksandsvarning där borta. Men det gick att runda på ett annat ställe ganska lätt. Nu kör vi vidare. Så jäkla coolt. Det är öringar i den här lilla bäcken. Så jag ser hur jag har sett 3 stycken. Men de är så otroligt kvicka. De håller sig liksom in till kanten. Så man ser dem inte. Bara när de byter sida. Jag tycker det är jättehäftigt med såna här små åar som håller fisk. Jag ska göra ett försök till och se om man kan få någon på film.
Jag lyckas inte få med öringarna på film. Men de är liksom under det här överhänget. Så när de är där inne, då är de helt omöjliga att se. Sen kvickt som attan så byter de sida emellanåt. Väldigt häftigt. Ja, nu har jag spanat efter öring ganska länge. Dags att fortsätta färden. Då har man blivit en kopp rikare. Skönt. Jag verkar ha kommit ur den här sumpiga biten nu. Som har varit lite lurig. Ingen katastrofalt på något sätt, men man har fått liksom zigzacka mellan pölarna. Nu är det hur torrt som helst. Där är det sumpigt. Här är det torrt. Nu börjar det bli väldigt fint. Få lite vyer igen. Den där passagen tidigare, det var liksom lite som i en dal. Så det var mest blött och egentligen inte så spektakulärt. Nu är det fint. Man har det så himla bra alltså. Tänkte ta en liten paus. Då har man en liten kulle som man får lä från vinden. Men fortfarande sol och superfin utsikt. Kan inte bli mycket bättre. Kika lite på kartan nu och jag har egentligen bara kommit halvvägs. Så det är nog dags att jag tar och börjar knata igen. Här verkar vara en trevlig raststuga. Så den måste man ju spana in. Jättetrevligt. Här hade jag gärna kunnat suttit och hängt ett tag. Men det får bli en annan gång. Här fanns det ved också. Så här ska jag slå läger. Nu är det sån där total tystnad. Som jag tycker att det nästan bara kan vara på fjället. Ingen vind, inga fåglar. Bara helt tyst. Jag börjar bli lite mör faktiskt. Men jag tror att jag kan se stället som jag tänkt att slå läger på. Även om det är en bit kvar.
Och terrängen är lite lurig nu också. Men jag tar mig dit. Jag börjar ruttna lite på den här terrängen nu. Det tar sin tid det här. Men det är inte så långt kvar. Jag har jobbat mig uppåt en bit. Då slipper jag det värsta av den här terrängen. Men å andra sidan måste jag ner snart igen. Men den är svår. Det är väldigt fint här i alla fall. Det är lätt att man glömmer det när man håller på och kämpar med terrängen. Men det är ett vackert ställe. Så det är dit jag ska. Ut till halvön där. Just nu har ett ganska bra flyt. Så här snabbt har det inte gått på länge. Nu så. Nu börjar jag gå ner mot halvön. Och förhoppningsvis är det här den sista lilla biten nu av halvjobbig terräng. Det tar liksom aldrig slut. Det tar sån tid. Ett Minecraft-block. Yes. Nu så tror jag att vi är hemma. Ganska tvärt slutade det också. Det var en pers det där alltså. Det var en fin tall. Oj, länge sedan jag var så här slut. Den här sista biten tog verkligen på krafterna. Men nu har jag kommit till stället jag tänkte slå läger på. Eller kanske nästan det stället i alla fall. För det finns en annan raststuga alldeles i närheten här. Så jag får se vilken av de två platserna. Men jag menar, den här platsen är jättefin. Men jag ska spana in den andra också, så får vi se. Så himla klart i vattnet alltså. Så det är verkligen ett jättefint ställe. Ja, ved, kamin. Lite torkanordning. Trevligt. Så här har vi också då vedförråd och dass. Överlag det mesta man kan tänkas behöva för en trevlig kväll. Men jag ska ta och spana in den andra rastplatsen eller lägerplatsen också. Jag misstänker att det är liknande setup. Jag hade fått för mig att det skulle vara en stuga här. Men det kanske bara är ett vindskydd. Ja, det spelar inte så stor roll. Och här har vi ved och dass.
Det tar emot lite, men jag går faktiskt tillbaks till den andra lägerplatsen. Jag tycker ändå det var så pass mycket trevligare där. Och det är inte så långt heller. Alltså jag vet inte, det var lite mer än vad jag trodde, men det kanske är, ja, det är inte långt i alla fall. För jag vet inte, det kändes inte riktigt helt rätt här. Det var inga bra platser att slå upp tältet på heller. Så får det bli. Tillbaks vid Kantvikens lägerplats då. Dags att slänga upp tältet. Det är en fin kväll. Men jag tror att det kommer bli att jag ska i alla fall försöka lägga mig tidigt. Det har ju ändå varit en lång dag. Så man borde behöva lite vila, kan jag tänka mig. Men som sagt, en fin kväll. Nu ska jag gå och lägga mig i tältet. Det får räcka för idag. Det är dags att gå och lägga sig. Tack och godnatt. Då är det mesta undanplockat. Jag ska ta och käka lite och sen packa ihop det sista. Och sen är det dags att ge sig av igen. Så jag är lite osäker på hur det kommer bli idag. Jag har en plan, men jag vet inte om jag kommer hålla mig till den. Men jag ska i alla fall runda sjön, Hävlingen här. Och så tänker jag mig att jag ska besöka de här Hävlingastugorna, tror jag att de heter. Och kanske att jag kommer övernatta där. Det är det jag inte riktigt har bestämt. Men just nu är vädret ganska schysst. Det är ganska bra väder faktiskt. Alltså det är varmt, det regnar inget, det blåser inte så mycket. Sen är det lite mulet, men så det gör inte. Jag brände mig faktiskt lite. Jag är lite bränd i nacken från gårdagens solsken. Och då är det dags att ge sig på det igen. Jag ska inte säga att jag fullkomligt sprudlar av energi. Men jag tycker att det tar lite... Det kan vara en liten så här uppstartsträcka innan man kommer igång. Så nu planerar jag att jag ska gå ungefär 5 kilometer. Tills jag kommer till ett rastskydd. Men det här kommer vara både i sån här knepig terräng tror jag. Och uppför. Men jag tror att det här kommer vara den jobbigaste delen av turen. Här ska man ta sig över då. Det är nog inga större problem. Men det är lite halt nu.
Det är väl det som kan vara problematiskt. Och det var det här jag var rädd för. Nu är det sån där riktigt jobbig terräng igen. Så jag ska försöka hålla mig så rakt som möjligt. Så jag kommer upp på fjället. Jag vet inte hur länge det kommer hålla på. Men nu kör vi. Det här ser helt okej ut ändå. Kanske inte blir så farligt. Vi får väl se. Jag ska inte ropa hej riktigt än. Men jag tror att det värsta är över. Det börjar bli lite mer skog här. Och det brukar betyda lite mindre stenar. Att man kan zigzacka förbi dem. Och snart blir det stigning upp på fjället. Men överlag så, ja, det går ganska bra ändå. Man blir verkligen helt slut i den här terrängen. Jag tror nästan att det är svårt att förstå. Man måste nog uppleva det själv. Men det går ju framåt. Man tänker hela tiden att nu är det sista biten. Sen blir det lite mer kalfjäll och lättvandrat. Men det släpper aldrig. Det är lite frustrerande. Men jag gör samma misstag en gång till. Jag tänker att det här är nog det sista svåra. Sen blir det bättre. Det är som man kommer upp till en helt annan värld här nu. Helt plötsligt bara glider man fram i terrängen. Vackra vyer. Ja, något helt annat alltså. Himla kul. Måste säga att det är nästan som en förlösande känsla. Att komma ur den där jobbiga terrängen. Upp på fjället. Det är som allt det där jobbiga bara är bortglömt. Får se om det håller i sig. Då känns det som första etappen av den här dagen är avklarad. Det var en tuff start. Men sen har det varit lugnt. Nu ska jag ner till ett rastskydd här. Säger man så? Rastskydd. Så ska jag käka lite. Sen bär det vidare. Ganska bra timing. Det börjar precis regna lite. Då kan vi glida in i stugan.
Alla de här stugorna ser ju mer eller mindre exakt likadana ut. Och det är inget konstigt det. Det är väl en vinnande design. Dags att dra vidare igen. Nu är det liksom regn och sol om vartannat. Ganska kul väder ändå. Inte så mycket blåst. Och det är alltid skönt. Nu har vi hamnat på världens trevligaste spång. Lång är den. Och ja, väldigt ändamålsenlig i ett vackert landskap. Nu är terrängen här också börjar blivit lite små besvärlig. Men det är fortfarande ingenting av hur det var förut. Och det är på en markerad led så man behöver inte tänka så mycket vart man ska. Här tangerar ju vandringsleden nationalparken Tössingdalen. Och om man är en återvändande tittare av kanalen så vet man att jag har gjort en film om Tössingdalen. Och det är fortfarande den bästa filmen jag har gjort, skulle jag vilja hävda. Så om man inte har sett den än får man gärna spana in den. Det är en väldigt speciell plats. Väldigt fint vindskydd här. Vi tar en snabb paus. Bara dricka lite. Här har vi lite skyltar som visar att det är Tössingdalens nationalpark. Därefter ser man för sig själv där inne. Inga stigar eller rastskydd eller liknande. Jag har sagt det förr. Det är en häftig plats. Du börjar närma mig Hävlingastugan, tror jag att den heter. Och det ska bli intressant. Jag har börjat fundera på om jag kanske ska spendera natten där. Men jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig. Det ska finnas som ett drop-in rum, tror jag, som man skulle kunna bo i. Men det kan också vara att hela stugan är stängd. Att säsongen inte är öppnat än. För det är ändå en bit dit jag hade tänkt att slå läger egentligen, enligt den originalplanen. Hej. Även om det i någon mening tar emot lite grann, så är ändå valet lätt. Jag kommer spendera natten här. Det var, tycker jag, en jättetrevlig stuga. Det var några andra vandrare här också. De hade planerat att tälta här någonstans i närheten, men hittade de inget så skulle de sova här inne också. Så det här är ju drop-in-stugan liksom. 200 spänn natten kostar det. Det är som hittat.
Alltså jag är så nöjd faktiskt, måste jag ändå säga. Jag tycker ändå att jag har kämpat en del med terrängen igår och idag. Och det här känns så, jag vet inte, som så passande på något sätt. Att man får både det där hårda och tuffa och så får man det här lite mer enkla och bekväma. På totalen så tycker jag att det gör det till, liksom, till att turen blir ännu bättre. Så jag är jättenöjd med det här. Får se om det dyker upp några fler personer också. Men det är jättefint stuga. Jag ska utforska stället lite också. Nöjd. Vilken kul regnbåge bakom mig. Jag tycker den ser så liten ut. Känns som att de brukar vara högre på himlen. Men så ser de ut här alltså. Jag visste inte särskilt mycket om Hävlingastugorna i förväg, men det verkar vara lite av en hubb här i Grövelsjöfjällen. Just nu var det bara vandrarstugan som höll öppet, vilket den gör året om. Den övriga verksamheten är säsongsbaserad och är öppet under en del av vintern och sommaren, och då finns det även en stugvärd på plats. Det finns då flertalet stugor att hyra utöver vandrarstugan som endast är drop-in, och man kan även hyra båt och kanot här. Det finns även en bastu som verkar väldigt populär om man utgår ifrån inläggen i gästboken. Många som bor här kommer för fisket, där bland annat det kvoterade vattnet i Storån är välkänt bland flugfiskare. Skulle vara intressant att veta hur mycket aktivitet det är här när det är öppet som vanligt. Kanske inte är ett ställe att dra sig till om man söker avskildhet. Men samtidigt får jag känslan att det kan vara ett riktigt trevligt ställe att bo på om man vill utforska Grövelsjöfjällen på ett lite bekvämare sätt. Dagen börjar lida mot sitt slut. Även om det aldrig riktigt blir mörkt så här års, så känner man ändå hur kroppen börjar varva ner. Jag blickar ut över fjällen på andra sidan sjön. Samma fjäll jag vandrade över tidigare under dagen. Vinden har tilltagit och jag är överlag tillfreds med att allt har fallit på plats så bra som det har gjort. Då var det ju plötsligt riktigt festlig stämning här i stugan. Så släpper jag. Där. Nu har mina rumskamrater dragit vidare och det är dags för mig att bara packa ihop allting och sen göra samma sak. Så jag ska gå mot Grövelsjön idag, men jag kommer ta vägen runt Fosksjöarna för jag tycker det är lite finare där. Då så, då är det dags att ge sig av igen.
Då har vandringen tillbaks börjat. Det är någonting mellan 13-14 kilometer till Grövelsjön. Jag ska ju ta vägen förbi Fosksjöarna, så även om det inte är någon stor skillnad så är det inte snabbaste vägen. Jag kan tänka mig att det är en del mygg i det här området under sommaren. Det känns som ett sånt ställe. Det blåser på ganska bra, men det är medvind. Kommer man ifrån vinden så är det riktigt skönt. Och sen ska jag inte klaga, för det är ju medvind. Så man får den där lilla extra knuffen i ryggen. Vi tar en liten kort paus. Vandringen börjar gå mot sitt slut. Det är nu den 31 maj och vårens sista dag om man utgår ifrån almanackans definition. Även om det mesta av snön var borta så hade växtligheten och löven inte riktigt börjat spricka ut än. På vissa träd så var det på gång eller hade precis startat och det var nog inte många dagar bort innan det skulle vara betydligt grönare på sina ställen. Våren brukar vara en tid med extra mycket aktivitet hos djurlivet, men det var tyvärr inget som jag märkte av på den här turen. Det var väl i bästa fall ungefär som vanligt när man besöker fjällen. Det positiva är dock myggen. Jag såg ett och annat mygg, men de verkade inte vara på hugget och jag fick inga myggbett under turen. Inte såg jag några renar heller. Det sägs att denna tid är känslig för renarna och sjöarna är bland annat stängda för fiske den här tiden på året för att minska trycket från besökare under renkalvningen. Jag vet inte vart renarna höll hus den här gången, men längs min rutt var de inte. Det har varit en intressant tid att besöka fjällen och en vandring som har både gett tuffare utmaningar och bekväma upplevelser. Det är inte sista gången jag kommer att besöka fjällen under försäsongen och längtar redan till nästa år. Då är jag framme vid Fosksjöarna och Foskdalen. En jättevacker plats. Det betyder också att det inte är så himla långt kvar tills jag är framme i Grövelsjön. Det är väl ungefär 5 kilometer. Och sen är det över för den här gången.
Då var man tillbaks vid parkeringen. Och det känns ganska skönt nu faktiskt, för jag är ganska mör. Men tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses i en framtida video. Men tills dess, hej då!